Att få träna och uppleva rörelseglädje och åka på läger är någonting som alla borde ha rätt att göra. Det är första gången jag är här som ledare på Alaka gympalägret, men jag tycker att det har varit jätteroligt och spännande för att man har fått testa på nya grejer. Det är definitivt någonting fler borde göra. Gymnastiken är mitt liv. Vi älskar gymnastik. Jag heter Marita Andersson och jag är mormor till Nino och vi är på ett Alakan gympaläger. Och vi kom ända från Öland, så det betyder verkligen mycket för oss. Här är toppen, här finns allting. Man anpassar till olika, vad man har för problematik och så. Jag är med som ledare på lägret eftersom jag tycker det är så härligt med all mångfald och rörelseglädje. Här skapas minnen för kropp och knopp och här erbjuds social tillhörighet och gemenskap. Vi är tillsammans och har kul. Vill din förening starta upp träningsverksamhet eller arrangera ett läger för personer med funktionsnedsättningar? Hör av dig så ska vi berätta hur du kan göra det på bästa sätt.